Efter paus så fortsätter vi detta ting, Jordbro, fredsurkund 12 019 06 02. Och rättegången heter Avhuggna sakrala träd. Andra fallet. Den åtalade är anställd av Haninge kommun för att driva vård av Jordbro gravfält. Det finns ett vittne angående trädfällningsuppdrag till Jacksons trädvård för fällande av vackra tjocka björkar på Jordbro gravfält av urfolk osanktionerat, samt även tallfällning. Och det har hänt ett fall som är riktigt illa som ditt av Gotland ska få redogöra för. Tack för ordet. Det här handlar om att det pågår tvist om vem som har rätten att förvalta den här marken som jordbrukskultområdet är. Och länsstyrelsen påstår sig ha rätten att bedriva vård av denna plats, trots att länsstyrelsens businessbolag är ett romerskt bolag och förstår sig inte på fornsed och urfolks kvarlevor och det sakrala i att dessa träd som växer här har uppsugit våra förfäders kvarlevor. Och att i hela Sverige finns det inte ett enda urfolks folkhögskola eller tempel eller föreningshus där urfolk kan bruka sin sed och ha sina skolor för att utveckla sina ledare. Och länsstyrelsen och även bolaget som heter Haninge kommun här tror sig att ha rätten att vårda den här platsen. Och med ordet vårda förstår de att de kan ju skära ner alla träden som inte är ek. Så här ser ni brottsbeviset. Här står det en hög med helt friska, jättetjocka björkar som kan direkt videofilmas här för åskådare. Och ni ser här också hur den här björken, som har varit dubbelbjörk, som ett tecken på kärleksparet, har tappat den ena stammen. Och här ser ni ett tidigare bevis på ett gravt brott. Det här är kvarlevor av, det här är av ett dubbelbjörk som är den äldsta och finaste här, som fortfarande är finns på haninge.se webbsidan som kännetecken av hur vacker är Jordbro gravfältet. Och att den här åtalade ska leda vården av den här platsen, så står den här det här trädet innan det huggs ner. Och det är så verkligen förskräckligt att trädet som symboliserar det sakrala och andliga platsen och trädens roll här har försvunnit, har tagits och kapats av de som säger att de ska vårda den här platsen.
Så det ser ut som att det här är också en pågående medveten sabotage av urfolks heliga plats för att skapa lidande och skapa förtroendet och inte låta naturen att ta fram dessa magiska träd som inspirerar och helar de människor som lever här och kommer hit för andlig och helande vägledning och rehabilitering och vård. Och det är precis den här platsen som behövs nu när människor är så skadade av elektromagnetisk strålning och behöver återhämta sig. Så är de här björkarna just som har helande egenskaper. Det är allmänt känt att björklull, det är ju en av de allra vanligaste efternamn i Sverige. Och det är just därför att det är så helande. Björklundar är helande, rent fysiskt och andligt. Och de återger styrka till människan. Den skannar människan och botar. Och det är ekarna också, men björk är ju väldigt också känt för sitt sav som är också väldigt helande. Och så det har begåtts väldigt allvarligt brott. Och vi har ju tvist och vi har ju bestämt att det här är återtagit mark. Just. Till urfolks... Det är alltså så att gudalandet Gotland hävdar förvaltningsrätt av urfolkskulturområdets mark. Så att, kan ni säga det högre? Det är alltså så att urfolks världsordning av gudalandet Gotland hävdar förvaltningsrätt av urfolkskulturområdets mark. Och parterna i den här konflikten är då den romerska kulten gentemot urfolksordning av gudalandet Gotland. Ja, och det verkar som att de kan inte få nog. De är omåttligt hungriga på att ta allt som vi har någonsin haft och urfolken av alla länder. De har ju tagit alla heliga platser som urfolk haft. All Odens platser och Tors platser och Freja marknader, allt. Överallt står då romerska dödskultens tempel. Och de urtalade är kallade hit till detta ting men har inte kommit. Och det är ett annan sak med detta också som har tagits upp och det är att det innebär medhjälp till arbetshästmord i hela Sverige i och med att tidigare så användes arbetshästar för att dra ut fällda träd, för vissa träd behöver fällas. Och urfolksföreningen har kontakt med Nordiska hästens ägare i Haninge för att verkställa dragning av fällda träd ut ur gravfältet så skonsamt som möjligt. Och under kalla månader, januari, februari, när marken är frusen för att så lite som möjligt påverka gravfältets stensättningar. Men nu pågår dessa skadegörelse under beteckning vård mitt i sommaren när allt är löst som mest och så använder de traktor. Vi har dokumenterat skadegörelsen och vi har sett vilka enorma skadegörelsen traktorn orsakar här. Ja, det är dessutom så att urfolksföreningen yrkar rätt att övertala fällda träd och hävdar även att i brottet ingår att hela den här verksamheten finansieras genom ockupationsmaktens medel som inte är lagliga då det inte är av urfolk och statens medborgare kontrollerade betalningsmedel eftersom Riksbanken och Riksgälden står under utländsk makt.
som bedriver krigföring och ignorerar urfolkens krav. En del av ignorerandet som av urfolken som är en del i en systemisk krigshandling i hela världen. Vill ni tillägga någonting, ärade Lars Rutger av Gutalandet? Ja, det är ju så att det är tveksamt att man ska döma hårdare än man kan få gensvar för hos individerna som man dömer. Så därför så bör ju domarna vara milda, men stämma till eftertanke. Det är den kärleksfulla varianten på det. Och när man visar sig vara mot livet, att man då förlorar sin rätt att vara en fri medborgare. Man är underställd en förmyndare, kan man säga. Man förlorar alltså sin myndighet. Myndighet, och det är en mycket allvarlig situation. Och det bör alltså prövas varje år om personen i fråga har vaknat till insikt om sina tidigare brödfödotjänster åt systemet. Det är ju så att det finns ju ett uttryck för det där med från tidningsvärlden att man var brödfödoskribent. Och det är väl så att de flesta tjänstemän idag är just brödfödo tjänstemän. Och det så länge som vi har det här penningsystemet där de perversa människorna är herrar över det, så är det ju deras handgångna som blir befordrade. Och på det sättet har det nu kommit därhen att vi i stort sett bara är kroppar som de kan förvara, ungefär som med stockarna här. Det är ju som Kon sa här, en artificiell intelligens som kan ersätta människan. Och det är ju vår plikt att liksom försöka förtydliga detta och egentligen ägna oss åt undervisning i första hand då. Det är... Ja, för det är ju varje medborgares plikt att värna om sin familj och sitt folk. Och när inte det sker så får det konsekvenser. Om inte vi skapar konsekvensen så kommer konsekvensen oavsett. Det är bara en tidsfråga. Vi i första delen här så redogjordes för vad det krigsindustriella komplexet har för planer att överlämna makt till artificiell intelligens med droner och annat. Så att någon form av dom när det inte sker någon förändring, den kommer oavsett. Men vi kommer att uttala precis hur vi dömer i detta ärende vid Gallsten. Att vi... Just, vi har en... Jag blev påmind om en viktig en sak. En sak som är klar. En sak som är klar redan. Och det är att... Jag ska hitta så att jag säger rätt här nu. Jag ska bara typ föredra det här att det ligger ju... Att vi har en... arkitektprojekt att utveckla urfolksby här i Jordbro och Haninge. Och vi kommer att bygga
urfolksföreningshus här på andra sidan av järnvägen. Och det kommer att finnas ett vårdhem för gravida som heter Frejas väntanstider. Och för allt detta behöver vi dessa tallvirkesstockar som är heliga för oss urfolket. För de har sugit åt sig förfädernas stoft. Det är vår förfäders närvaro som kommer att hela hela världen i det här heliga jordbro. Och av dessa stockar tillhör de som kan urfolkssäden, som kommer att bevara urfolkssädet för tusentals år framåt, så som det har bott här tusentals år bakåt. Och dessa stockar tillhör urfolket som har en plan att bevara urfolks sed och säd. Och de kan inte bäras härifrån till främmande makt, till att förvaltas och planeras att användas av främmande makt som har vägrat urfolket att ha egna föreningshus, egna föreningsrestauranger, egna föreningsting, egna föreningsbanker, egna föreningsvärn. Tack. Och därmed så dömes att stockarna här från avverkningen tillhör urfolksföreningen. Och gudalandet. Och alla träd faktiskt. Just det. Det är ju så att vi dömer att förvaltningsrätten av urfolks kulturvårdets makt går till urfolket. I Jordbro. Kultplatsen i Jordbro. Dom uttalas även här i vid gallstenen. Och just det. I första avdelningen så lästes upp paragrafer ur som hör till ärendet. Ja, och samma paragrafer gäller i detta ärende. Precis ja, samma. Absolut. Och för att spara tid och så läser vi inte upp dem igen utan hänvisar till första avdelningen. Till tinget som heter Avkapade rötter. Och det här tinget heter Avhuggna rötter heter första tinget och avhuggna sakrala träd heter det här tinget. Och deras och de omorganiserar alla bolag som bidragit till dessa brott. Och de har samma domsrätt av Indigenous World Order Court of Godland stadgar, urfolksvärldsordningens tings av gudalandets stadgar. Ja. Och därmed avslutas Jordbro fredsurkund, detta ting, Jordbro fredsurkund 12 19 06 02, och dom utdelas vid Gallsten. Tack så jättemycket, alla medverkande, och må gudarna vara med oss. Jag ska trumma lite. Okej. Vi har haft en härlig dag här. Och det är Lars Rudger som har kommit så långt för oss. Det är sanslöst osannolikt. 200 kilometer har du kommit hit. För att rädda världen från undergången. Och det var din granne som körde dig 90 kilometer. Och åkte tillbaka 90 kilometer för att få dig till tåget. Ja. Helt fantastiskt, och det är ju kärleksordning.
Den är fortfarande här. Och så hittade du den hit alldeles till gravfältet. Och hur gammal är du nu? Nu har jag fyllt 81 vårar. 81 vårar är du. Och må gudarna vara med dig 81 vårar till. För det är inte fullt omöjligt. Nej, det är inte omöjligt, men det beror lite på hur man tänker. Och inte så sannolikt kanske. Men om vi kommer vårda våra kärleksordnings alla strängar. Och du kommer få så mycket kärlek som du bara kan inte unna dig än. Och alla träden kommer läka dig. Då kommer det ske.